Tjena, välkommen till en ny video på min lilla YouTube-kanal. Vi ska fortsätta med dagens grattishälsningarna. Och det är faktiskt tisdagen den 7 juni 2022. Tiden går väldigt fort nu faktiskt. Så det är nice. Yes. Jag har de här på en fusklapp, så det är därför. Vi börjar säga grattis till Robert. Grattis på din namnsdag. Hoppas du får en fantastiskt bra dag i alla fall. Och sen vill jag också säga grattis till Robin. Hoppas du får en fantastiskt bra dag också. Så att yes, det blir nice i alla fall. Jo, det här var allt med min lilla video. Jag hoppas att ni gillar den videon. Glöm inte like, kommentera, prenumerera och subscribe på min kanal. Så hörs vi i nästa video, shingling.